Så där, då ska vi se. Hur stor är sannolikheten då att Eli tar en stor blå kula här och sedan en liten blå kula där? Så då tittar jag på det första valet och jag skriver sannolikheten för blå. Blå här. Så. Och sannolikheten att plocka en stor blå kula av fyra kulor, det är ju en av fyra. Så jag skriver en delat med fyra. Och om han nu gör det här, så hur stor är sannolikheten att få en blå kula i andra valet? Jo, då är det två stycken blå kulor av totalt sett sju stycken kulor. Alltså 2 genom 7. Sådär. Och så är det multiplikation mellan. Så 1 gånger 2 delat med 4 gånger 7. Här kan jag förenkla. 4 går att dela i 2 och det går 2 gånger. Och 2 går att dela i 2, det går en gång. Så här får jag 1 gånger 1 som är 1. Och här får jag 2 multiplicerat med 7 som är 14. Så sannolikheten är 1/14. Och det här ska jag då räkna ut i procent med en decimal. Så då får jag trycka 1 här. Och då skriver jag 1 delat med 14. Vad är det för någonting? Jo, det är 0,0714. Så 7, det är ju hela procent. Så jag får 7,1% här. 7,1%. Så svar. Sannolikheten. Är 7,1%.